feel like dancing when the old Joanna plays. My heart could take a chance, but my two feet can't find a way. You think that I could muster up the little soft too gentle sway? But I don't feel like dancing. Försäka. Bra. Hjärtligt välkommen här till station T's GP i Symaskins Racing. Dagens bana är en otroligt kryptisk, svår, kringelig, krokaktig bana. Påminner mycket om Monacos bana. Och det som det går ut på att det är man mot finna här i hastighet i Symaskins Racing. Vi kommer alltså försöka hålla oss på den otroligt fluriga banan. Påminner om Top Gears testbana här. Det är många chikaner, vassa 90 graders kurvor, kräver handbroms och sprättnål säkert, sannolikt här. Och det är alltså Tom Nylund, Matchvik och Tequilo mot Julia, en ung tös. Ja, lätt som en fjärdare. Bra! Och vi tävlar alltså här med ganska standard maskiner här. Det är med back och få växlar, gå med variator, rivet, Bernina symaskiner här. Stadigt ut i Amurhoff-banan. De här inte alls trimmade, vi är alltså i stockklassen här. Vi har precis samma inställningar, det är mycket noga i de här inställningarna här för den standardklassen, det är alltså en match, race, man, roots. Och vi kommer alltså börja här från den här otroligt svåra starten, var det kort acceleration, var efter vi kommer till en brant 90 graders kurva, efter vi kommer en hårnålskurva här, var efter vi kommer till en lindrig 90 graders kurva här, efter vi kommer en klurig chikan, man kan ta bort sig lätt, efter det kommer det till så tarmformar och sånt liknande, min vinkt avsnitt bort förra veckan, efter det kommer en lång rak och accelerera in till en brant höga 90 graders kurva, efter det kommer det långa. Okej, kör igång här. Bara platsa, färdiga, gå! Åh, Tommy, han tar en rad start, han tar och kommer in. Jag tror att det är Julia som leder för tillfället. Start! Åh, Tommy, inne på lång raka. Hårdare! Ja, jag är gärna, jag har riktigt... Hoppas maskinerna håller. Ja, han har ett auki. Ser vi rökren. Satan, jag var ute här på gräset lite här. Ja, vi pratar ihop. Det gör det, men... Det är redan ute här. Satan i gatan. Det finns en bromsor i som är bättre. Ja, det är för kärringar. Känslig gasfot. Ta det här. Ah! Det här fastnade station T. Syr som attan på torsdag här. Jag har fått punktering! Station T på torsdag blir syr så in i attan så nålarna strittar. Oj nej, mitt råd har försvunnit.